Nästa. Värdet i kronor av några aktier ökade enligt formen då. I är lika med 100 eller 10 000 multiplicerar med 1,12 upphöjt till x. Och x är ju tiden i år. Beräkna värdet i hela kronor. Så har vi a där. När x är 0 så har vi i är lika med 10 000 multiplicerar med 1,12 upphöjt till 0. När vi så ett tal som upphöjt till 0 är hela tiden 1. Så har vi i är lika med 10 000. Så när x är 0 är hela tiden pratar vi om, vi har nu, i är lika med c multiplicerar med a upphöjt till x. Vi pratar om c. Och c är ju ursprungliga värdet eller gammalt värde. Okay? Om x är 0. B. Så har vi i är lika med 10 000 multiplicerar med 1,12 upphöjt till 1. Så har vi och C. Nej, 11 200 menade jag. 112 hundra, precis. C. Jag använder inte mina räknare just nu. Efter 3 år. Okej, så har vi I är lika med 10 000. Multiplicerar med 1,12 upphöjt till 3. Ska vi se. Så 100 000. Eller 10 000. Varför säger jag 100 000 helt? Multiplicerar 1,12 upphöjt till 3. Så har vi 14 049. 14 000 i är lika med 14 049. Okej, kronor. Allt här är kronor förresten. Det är jätteviktigt att ni måste tänka på enheterna också.